God morgon. Det är torsdag idag och jag tänkte ha en liten vloggdag, för jag har ju det ibland. Jag vet inte om det hörs att jag inte är riktigt frisk. Jag var i skolan igår och skrev 2 prov, men sen så åkte jag hem emellan för att jag vill inte bli sjuk. Och idag börjar jag skolan egentligen 9:50. Men jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Jag har bara 2 lektioner och de kommer inte göra någonting vettigt på, för att vi gör typ hemjobb på båda lektionerna. Så jag är osäker på vad jag ska göra. Alltså det är egentligen ingen idé att gå alls. Men ja, klockan är typ 7:31. Och jag kan inte sova längre, så jag ska väl gå upp och göra mig en kopp te så jag kanske blir lite frisk. Varför är jag inte sjuk när jag vloggar? Alltså jag har varit sjuk ganska mycket nu. Men alltså jag vet inte riktigt hur dagen ser ut än. Ja, nu är det dags för frukost för mig. Jag har suttit och pluggat här i en timme nu. Så jag har suttit och skrivit på en hemskrivning ekonomi. Men nu blev jag så hungrig så jag ska testa den här ekologiska salamin som vi köpte igår. Och sen så snart så är det en intervju med Malin Bajard. Den jag tänker kolla på och sen så ska jag fortsätta med min lilla plugg. Ja, nu sitter jag i min mopedbil igen. Men det var jobbigt att gå hit. För att jag fick så ont i huvudet innan jag skulle gå. Så jag orkade verkligen inte gå till mopedbilen först 10 minuter. Ursäkta att det skakar under mina händer. Jag orkade inte gå 10 minuter till bilen. Så jag tar bilen till lägenheten för att hämta alla mina grejer. Så envis som jag var så bar jag alla mina grejer från lägenheten till bilen. Så nu är mina händer typ skakiga. Och det var skitjobbigt så jag är skitvarm. Alltså det enda jag vill göra nu är att åka hem. Så det ska jag göra. Mm. Vad är det? Ja, nu har jag pluggat så himla länge så nu är jag jättesötstugen. Och jag får inte äta godis då eftersom jag inte äter på vardagar. Och så kollade jag på en youtuber och hon gjorde dadelchokladbollar. Som ska vara nyttigare då alltså. Så jag tänkte att jag skulle försöka göra de här, men jag har ingen matberedare så jag får testa med en mixer. Nu kommer det spännande momentet när vi ska mixa allt det här. Och jag är osäker på om den kommer klara av det här, men det får vi se. Ja, alltså det blev ju chokladbara i alla fall. Och nu är bara frågan vad de smakar. Men de ska få var inne nu i kylen ett tag. Och jag ska gå ut och fodra hästarna och försöka elda lite här inne. För det är svinkallt alltså. Nu har jag suttit och skrivit klart min hemskrivning till samhällen. Och ja, den blev 8 sidor lång. Så jag har suttit här en stund nu. Men det är inga problem att sitta här inne. För att det är svinkallt ute och det är jättetråkigt väder. Jag sitter här vid min lilla eld som jag är så stolt att jag lyckades göra. Ja, klockan är 15:28 redan. Så om ni undrar varför jag är så röd i ansiktet, är för att jag sitter framför elden här nu hur länge som helst. Och jag har haft en filt där med för att jag har frusit så mycket, så nu är jag jättevarm. Tanken är att jag ska blogga. Eftersom jag inte bara vloggar utan jag bloggar också. Och sen ska jag väl gå ut i stallet och se hur mycket jag hinner innan mamma kommer hem. Nu är det matdags för kaninen. Mumma. Ja, han har ju fått flytta ut i stallet här nu så han bor ju i en egen box.
Så han får hoppa ut där på nätterna och så är han kompis med hästarna. Men på dagarna får vi så här låsa in honom i buren för att annars kanske katterna tar på honom. Tar på honom, hoppar in och äter upp honom. Så det får vi inte göra. Så det är typ de första såna här han får i någonsin. Okej, inte någonsin, men för i år. Jag lägger de där då. Ja, nu har vi kommit hem igen för hoppträningen och han skötte sig jättebra. Och jag med. Och nu är klockan 8:20. Så jag vet inte gå in och käka kvällsmat och sen så ska jag börja plugga matte för jag har matteprov imorgon. Så det känns som en sen kväll ikväll. Men så får det bli ibland. Ja, jag vill egentligen bara säga godnatt. Nu ska jag redigera den här filmen från träningen och sen ska jag kolla in några mattetal för jag har matteprov imorgon och sen ska jag sova. Det ska bli så jäkla gött ska ni veta. Men vi hörs när vi hörs. Tack för att ni har kollat. Vi ses.